Kom. Jo, men släpp. Kom. Ska vi ta åt andra hållet en gång? Oj. Men du, det är inte så... Vänta. Går du? Vänta, ska du få titta på mamma igen då? Nu vänder vi. Kom Ebba. Kom till mamma. Kom. Vänta lite. Aj, kör inte på mig. Och hoppa och dansa lite, ja. Ja, det... Kan du pussa den kanske? Nej, inte så. Ja, det... Kan du pussa? Nej. Är du monster? Oj. Ebba. Och hoppa och hoppa. Och dansa. Det gör man när man hoppar och dansar, Ebba. Inte klättra. Gå tillbaka.